Men du har väl sett den jättelika skylten hos mig som sitter i ingången? Ja, där det finns massor jag såg faktiskt. Ja. Men här, många som har en kamera här borta. Får man fota. Här får man fota. Så det betyder inte att... Och jag såg inte. Varför får du se? Det ser ut som den här är... Kolla, de är familj. Ja, det är nog en sån där guidad tur tror jag. Det är någon som står vid tavlan och berättar om fästningen nu. Ja, ja, ja. Eller så är de en liten familj. Vi kör väl in till fästningstorget och ser hur det ser ut innan vi kör ut igen. Ska du gå in här? Ja. Ja, han gick mot rätt ljus. Han får nog... Han är guide. Ja, det spelar ingen roll. Reglerna gäller även honom. Så. Thank you.
wakas, nakauwi na rin kami. Ayan, silang dalawa. So ayan, 8 a.m. po kami umalis, guys. Dumating kami ng alas 6. Ayan, alas 8 ng umaga umalis, alas 6 na nakarating. So ayan. So ang ganda ko today. So ayan, galing po kami namili ng gamit sa aming bees. Kasi nag-harvest nga kami. So here we are. Home, sweet home.